befinner oss på en gammal kultplats här där våra urfolks släktingar sedan långt tillbaka ligger begravda, och där stoftet från dem, där träden har växt upp från det här stoftet, och av de här träden så hävdar vi att vi ska bygga en urfolks hus av och by, där vi har en urfolksförening, och vi hävdar att vi har den rätten att ta tillvara på de här träden för att bygga det här vad ska vi kalla det för, urfolks hus och by av. Och vad heter ni? Jag heter Åke Karlsson av Ur. Och vilka släkter tillhör ni? Ja, vi tillhör ju urfolks befolkningar. Och det här är som sagt en gammal kultplats. Där stoftet, i Jordbro. Här är Jordbro, där våra förfäders stoft, som de här träden kommer ifrån. Och vi hävdar vår rätt här att använda träden för att bygga urfolks by och föreningshus för urfolks föreningshus här, så att säga. Ja, här finns gott om heliga träd som är helt ovärderliga för oss. Det vore ju underbart att se framåt när av dem skulle det finnas urfolksföreningshus. Absolut. Det är det vi behöver. Vi hävdar att vi behöver. Och det finns för urbefolkningar. Och det finns ju inte några sådana hus som vi kan nyttja nu. Nej. Och det är viktigt att det kommer till stånd. Mm. Att ta tillvara på den här urbefolkningarnas visdom och kunskap och kultur. Ja. Och det är en stor gåva som den här kultplatsen har tagit fram, de här träden. Absolut. Och det är dessutom Östersjöområdets största kultplats. Och det är viktigt att ta tillvara på den. Ja, så den ska inte gå förlorad i vanliga virkesmarknader. Nej, den tar sig vara på ett bra sätt för urbefolkningar. Ja, och vi har ju hållit ting och beslutat att Östersjö urfolksföreningen ska bygga här en föreningshus och urfolksby här i Haninge. Och tyvärr så har vi mötts av diverse romerska businessbolag som ignorerar oss. Mm. Men det är ju olagligt. Ja, och nu är det på tiden att det kommer till stånd innan träden höggs ner här. Ja. Så att de kommer till rätt användning för urfolkstingshus och by. Ja. Så att urfolks unga generation kan få Frejas värdshus för Frejas väntanstider för gravida kvinnor. Och det finns inte ett enda i hela Sverige. Och så att vi kan få folkhuset här för folkmusik och folkdans. Mm. Och folkvisor, som är egentligen också tingets visdom. För kultur och mötesplats på olika sätt. Ja. För det är väl märkligt att i Haninge finns så många folks diverse föreningshus, men inte ett enda vikingahus. Nej, och det är väldigt viktigt att det kommer till stånd. Ja. Och finns representerat. Ja. Ja, det är underbart att ni, Åke Karlsson av Ur, hävdar sån rätt. Mm. Mycket viktig rätt, så att det kan få till stånd det här i det här
väldigt kulturella området och med skeppsättningar och annat så att tas tillvara på. Det här är ju helt sakral plats. Mm. Och här ska Skandinaviens och Östersjöregionens urfolks barns födslorätt ska upplevas i deras föreningshus. Där kulturen och visdomen ska blomstra. Just det. Må det bli så. Mm.